Att man kan parkoppla dem, eller hur? Det går att göra det, tror jag. Eller? Jag har sett folk göra det. Jag vet fan hur man gör dock, men... Jag är skitdålig på allt det där med Twitch och skit, alltså. Lägg på dem där igen, så ställer jag ute på torget. De där tre är också samma, eller? Jo, jag vet. Det finns massa... Som sagt, jag körde ju förut körde jag det här Streamlabs. Och där får man ju redan mallar färdigt, liksom. Så man kan... man drar in en... vad heter det? Själva temat, liksom. Och så kör man bara på temat. Men ja, så jag har inte streamat så länge. Jag tog en paus. Efter de där jävla böggrejerna där. Sen har jag börjat nu igen. Speciellt när det kommer till RP, vilket jag tycker det är mer intressant än det, liksom. Än att bara nöta ett jävla spel. För det känns som att nu typ imorgon det kommer vara, alltså det har varit lite som en film så här, tycker jag också, du vet. Det har varit så här sorgliga stunder, glada stunder, och sen imorgon det är liksom slutskedet. Man vet inte om man dör eller liksom, alltså det ja, jag tycker det är så jävla känslomässigt just nu, alltså det är helt sjukt. Det är liksom, det är känslomässigt. Och sen... ja, det känns som att det är slutet på filmen, typ. Jo, jag vet, jag kör med det. Jo, jag har sett att du har typ någon sån här Twitch-kittens grej, eller vad fan det är. När folk följer dig. Men hur fan gör du... När du liksom sätter typ att folk måste följa dig för att kunna kommentera. Är det en sån här grej när man har liksom folk som subbar på en? För att, jag vet inte vart man väljer liksom den där grejen typ. Inne på Twitch. Jävlar, nu droppar in folk här. Och se om någon har en svår fråga till mig. Eller svår att få, personligt. Jag försöker ju rikta den här till dem på Discord. Jag länkade ju där, men... Antingen så är folk upptagna med RP, eller så... Så vet de inte vad de ska fråga. Droppa pinsamma, ja exakt, alltså det är såhär, vad fan, vill ni veta någonting om, fråga på, alltså fråga typ, har ni frågor om, fan vet jag, varför Albin springer efter Nell hela jävla tiden, varför de inte har RP-nullat än, eller varför, fan vet jag, vad fan är det här för jävla skithall då? Åh gud, det här går ingen bra nu. En pall jävla fastnat i en annan pall. Nej, jag måste avtrycka. Varför har de inte nullat? Varför? Ja, jag vet. Vad fan, Nell? Du ska inte fråga det här ju. Vänta lite, jag måste... Varför de inte har nullat den, det tror jag är för att... det är för att det är så mycket folk runt henne hela tiden. Så det blir liksom svårt, inte svårt egentligen, men alltså, det är ju bara att dra iväg henne egentligen.
Det har jag märkt, det är bara att man... Ja. Det är liksom bara att ta med henne någonstans och liksom... bara säga, kom, jag ska snacka med dig. Och så drar man en... ett noll. Fan, jävla chaufför, jävel backar in och tror att jag ska cyklera däcken åt honom. Det kan han fucking fel glömma, det får han fixa själv. Jag ska vara snäll och ställa en pall åt honom. Ja, jag hör det. Jag hatar den där chauffören som kom också. Det där får han fan sortera upp alltså. Ja, det jag vet inte, jag tror att, jo men det är därför de inte är på nulla. Det är för att det är för mycket, det är liksom folk runt omkring henne. Och sen att det blir liksom, det är så mycket som har hänt hela tiden. Man får liksom inte en lugn stund heller. Ja, jag måste sortera upp den jävla däcken, för den jävla tjockisen verkar inte göra det själv. Vad fan ska han? Kolla, han är, jag ställde fram. Jag ställde två pall till han lämnar skiten bara. Jävla chaufför. Ska vi ta nästa fråga då, Annel? Herregud. Jag kommer bli, vad heter det? Jag kommer börja råda snart här. Nej. Jag rådar aldrig. Det krävs lite mer än så för att jag ska rådna. Jag ställde två pall till Henrik, han skiter i bilen. Däcken ligger så här överallt. Fan alltså, tror han jag ska fixa hans jävla däck? Ja, jag ska sortera upp de här däcken bara. Kom på en fråga under tiden där då. Sådär ja. Hör du musiken? Det bara dunkar. Vi har en eritrean här på jobbet som har satt på en jävla trumlåt. Han sätter alltid på den här, den är skitjobbig. Och så fort vi byter så blir han sur på att... för att han aldrig får lyssna på sin musik. Det enda man hör, det är som en jävla jaktdunk. Om jag vann 1 miljon, vad skulle det första du gjorde vara?
Jag tror jag... Jag hade nog... Jaha. Kan du gräva upp dem eller? Ja, jag ser. Jag tror jag skulle typ dra ut med grabbarna och testa. Det första jag skulle göra faktiskt, det är att dra ut och fira. Alltså en miljon är inte så jättemycket typ. Alltså det är ju en hel del, men... Jag är så jävla dålig på att spara pengar och skit. Så jag hade nog spenderat. Jag hade åkt runt lite grann, rest och sådär. Ja, det här är till Uppsala. Så. Vad skulle du göra om du vann 1 miljon? 1 miljon kronor. Jag vet, du skulle köpa en ny dator. En ny dator som inte... Som har bättre FPS. Nej. Men en resa skulle väl fan vara nice, eller? Resa. Aldrig varit på något varmt ställe. Nej. Alltså. Jag tror det varmaste stället jag har varit på, det är typ Spanien. Jag skulle vilja åka till typ något så här, du vet. Något ställe där det är så här fint, blått jävla vatten. Grekland eller något liknande sånt där ställe. Bara vackert. Det sjuka är att det finns sådana där ställen jättenära Sverige, det är typ Kroatien. Där är så jätteblått vatten. Där är ju vattnet lika blått som dina ögon typ. Om man nu ska låta smörig. Men det där är jättefint vatten. Och det är varmt också. Men jag vill åka till något exotiskt land. Wow, okej. Okay. ja, du får tolka det hur du vill. Men, alltså, ska jag vara helt ärlig, 1 miljon. Jag skulle ta kontakt med typ någon sån här... Vad ska man säga, de här som tar hand om reservaten i Afrika. Och så åka på en sån här riktig, en riktig vild safari där du typ går med, vad vill säga, man är ett gäng, typ familjen, vänner. Och sen så det är liksom, vi åker inte bil och skit, utan vi promenerar i djungeln bland djuren med liksom de här park rangers eller vad fan de kallas. Som liksom går med vapen ifall någonting skulle hända. Och se de här vilda djuren i Afrika. Alltså med egna ögon, inte bara från en jävla bil utan... Man liksom går förbi ett jävla träd och han säger liksom att var försiktiga här. Där uppe i trädet sitter en jävla jaguar eller... Såna grejer, det är fan en grej jag har och liksom...
bocka av innan man dör. Det skulle vara riktigt nice. Så att det skulle jag göra om jag fick en, om jag vann 1 miljon. Utan tvekan. Inte helt fel, nej. Alltså, och just det här med att... alltså, bara gå i djungeln. Liksom... känna jorden under fötterna. Och liksom gå tillbaka till... till förfäder och sånt här shit. Vem fan vill inte liksom luta sig mot ett lejon som ligger och vilar efter maten på en varm savann liksom. Det verkar fan riktigt nice alltså. Det går att ligga... nej, till grottnämn. Alltså hade jag vunnit typ mer pengar, hade jag vunnit... alltså det där är liksom en grej som jag skulle göra bara... alltså bara för att det är... alltså jag kan inte köpa en lägenhet för 1 miljon liksom. Men hade jag vunnit alltså typ någon miljard, då hade jag köpt hus och allt sånt där skit. Men just när det kommer till den där summan så är det en sån grej jag skulle göra. Alltså jag älskar naturen, jag älskar naturen. Var ute i naturen. Alltså när jag var ung, det fanns inget bättre än att bara springa i skogen. Och det var så jävla sjukt hur fort jag sprang. Alltså det... jag hoppade från stenar, jag stukade aldrig fötterna eller snubblade. Alltså jag var helt säker. Sen när man blir äldre så går och fiska en jävla eftermiddag. Trampar man snett på en jävla fucking trädrot och typ dör nästan. Jaha, då var den här klar då. Gillar du naturen och så eller? Eller är du en sån här, vad ska man säga, typ stadsmänniska? Ja, nu kom Göteborg. Så här ser den ut, den är ganska fin idag faktiskt. Den är jävligt fin, den brukar vara upp till 12. Just idag såg den fin ut. Ska du ta här eller? Okej. Ja, jag är fan snart klar här. Om du fick välja, om jag frågar dig då, om du fick välja, om du kommer till musik så, om du fick välja att för resten av ditt liv lyssna på hårdrock, alltså typ så här metal, 80-talsrock, alltså Kiss, Iron Maiden och sådana där grejer. Här var det svart. Är det svart nu? Nej, det är det inte. Om du fick välja antingen lyssna på rock resten av ditt liv eller techno liksom, det som du brukar ha i dina streams, vad skulle du välja då? Är det svart eller vad menar man? Du kanske skriver.
hände? Försvann du nu eller? Är det verkligen svart? Jag fattar det. Det borde det inte vara. Mark Puss! Puss in Boots. Hallå? Hur fan ska det här gå till då? Jag måste fan... Har det hänt någonting med streamen eller vad fan? Eller har du somnat? Måste jag starta om eller vad är det som händer? Det står att den är live fortfarande. Här var det svart. Även. Det är ljudet som är... Nej, mikrofonen funkar. Jag undrar. Kanske jag somnar då. Jag som var trött. Ja. Det var lite pinsamt när jag drog om hennes blå ögon. Vi köttar på som vanligt här. Är det någon fler som har roliga? Frågor så är det bara att kötta på det här då. Ja. Jag vet inte vad som hände, men ska jag avsluta och starta om eller vad? Batterierna håller ändå på att ta slut telefonen så jag måste fan gå och ladda dem snart. Thank you.
Hur som helst. Hur som helst alltså, det är... Som sagt, jag sitter här, eller sitter och... Kukjävlar. Det var någon som rasar där igen. Går inte att ställa en pall på en jävla fälg, helvete. Ja, jag får ligga där. Nej, man är på jobb här och... Försöker knega på och ta sig igenom vardagen helt enkelt. Får man sitta och prata med sig själv ett tag. Det är underskattat att prata med sig själv. Det är, vad heter det? Då vet man i alla fall vad det blir för svar liksom. Eller hur? Man kör lite... Lite snack med sig själv helt enkelt. Så ställer man en fråga typ så här. Ja, du Flappen. Trivs du på jobbet? Nej, det gör jag inte. Okej. Okay. Det visste jag. Den visste jag redan. Men... Och drar vi en annan då, typ att... Ja, Flappen, vad ska jag i helgen då? I helgen? Jo, jag ska gå till bolaget. Köpa lite alkohol. Sen ska jag spela hela jävla helgen. Och jag skojar inte, hela jävla. Jag ska spela från fredag kväll klockan 18.00 till lördag kväll. Ja, det var för inte lördag natt alltså. Bara kötta, fortsätta kötta. Jag tänkte att jag skulle dra en 24 timmars. Men jag tänker varför inte dra en längre liksom. 24 timmars stream. Det lär inte vara alltså. Hur svårt kan det vara? Det som är svårt kan jag tänka mig, det är att jag tror man RP att folk liksom lämnar servern och det är inte så många kvar liksom. Men det är det. Ja, jag ska bara hämta en pall. Nej, jag tror inte de kommer in. Men... Varför blev det svårt? Är du kvar Nell, eller vad fan har hänt? Bob du? Är du inne i spelet? Eller vart det bara svart? Jag fattar inte. Me in the club. Then I'm not ever burning, bro. I want you to leave it. I'm not gonna get you down. I'm not gonna move. Bam. You go find me in the club. Don't know if you're gonna feel my mind. I got to fix things and I'm gonna go. So come give me your love. Give me sugar. Let's show it. It's your birthday. We're gonna pour it like
Nej, jag kör i... Oj, oj, oj. Jag lossar klart den här bilen, sen stänger jag fan av. Jag har inga batterier kvar. Chatten ligger ju fan och sover också, så det är lika bra. Får känna det. Jag har pratat så jävla mycket så min röst börjar försvinna också. Försvinner. Det går inte att se här. Snart lägger där för min del, känner jag. Ja, men den lägger och sover. Det här är en fin bil. Helvete! Åh, fuck. Är det någonting jag är bra på? Det är fan att jinxa mig själv, alltså. Jävla runkfitta. En, två, tre, fyra pallar och det är en som åker med ut. De andra tre välter. Jävla skit. Det kunde ha varit värre, kunde det ha varit. Vill du packa eller komma? Ja. Jag välte jävla pall där. Sånt som händer då. Det är den där då. Jag måste ta ut de här jävlarna först. Jag ska ta dem där också. Jag ska ta dem också. Thank you.
Ja, det gick bra. Jag ska ta och avsluta här. Det här var ju fan lite flott. Men jag ska... Jag kanske gör om det här någon gång. Inte nästa vecka i alla fall, men jag vet inte. Någon gång typ. Det är en jävla tittare där, jag vet inte vad fan det är. Men... hur som helst så tänker jag att jag avslutar här och sen så imorgon blir det fanns tv-spel eller dataspel. Kommer bli... Det är inte så många svenskar som vaknar vid den här tiden än heller. Jag trodde att folk skulle vakna i alla fall. Ja, det är fel. Fan vad fel jag hade. Men hur som helst, ja, jag lägger på nu. Så då har vi nya tag. Imorgon blir det här. Imorgon blir det RP. Och det jävlar vad det kommer bli RP kan jag tala om. Vad fan, vänta, det är någonting mer som gick sönder nu. Ja, det är en jävla pall med deo, fuck. Yes, skitsamma. Vi stänger av. Så hörs vi imorgon. Ha det gött med er.